Där står han ju, gussen vid Schengen. What the fuck? Fyran. Pumpa some gas, yo. Ja. Plattan i mattan. Upp på 3000. Pressa trean, pressa trean. Alltså det här är ju fan lite Sagan om ringen till vänster. Ja, men vi kan gå upp, sen kan vi torka lite, det är sol där. Bra med solen i ögonen och bra att kasta sten på mig. Vi tar stenen eller? Holy balls, Zach! Teamwork!